2. Kör! De är iväg och vi har på innerspåret i ledningen nummer 1 fullträff. Från tillägg så närmar sig nummer 2 Maximilian 4 där ute banan nummer 7 mellan Byslunda Hit som felar kort. Vi har istället då fram där nummer 5 Polly Puff. Sen följer 6 Sverker Torps Tenor, 4 Gransjöns Rosalind, 3 Erika Sipp av Bunna. I första kurvan på innerspåret nummer 1 fullträff. Vi har Erikas Sippe avbundna utvändigt väl, eller ja, den galopperar i nuläget. Då har vi en blå kusk, Polly Puff, nummer 5, som är närmast fullträff. Och de är på bortre långsidan i tredje spåret. Där finns nummer 7 Mellanbyns Lalait. Vi är på väg fram mot 500 meter i loppet och det är nummer 1 som leder. Nummer 1 fullträff med nummer 5 Polly Puff på utsidan. Sen följer Mellanbys Lalait. Melinda Persson sitter i sulken där. Polly Puff körs av Vendela Lång. Och fullträff kusk Astrid Svensdotter. Vi har allt jämt då på innerspåret nummer 1 fullträff. Vi tittar lite längre bak så finns där som nästa häst nummer 12. Och så kommer det hästar, fler hästar inbland, vi blandas in i slutstiden för det är ju snart mål. Distansen är 1140 meter i tredje loppet som har rubriken Fintack. Och det är på innerspår 1 fullträff. Polly Puff, femman på utsidan. Kör ut något spår för att eventuellt kunna lura invändig häst att den är ensam och galopperar. Kort galopp för nummer 1 fullträff. Polly Puff. Vem kommer då ut i banan? Jo, där finns väl häst nummer 12. Det är Månstorps Opal, en van vinnare. Det är My Jonsson Beiron som kör. Hästen är på närmar sig hela tiden och kommer väl att kanske vinna ytterligare en seger. I sådana fall så är det seger nummer 78.